Hej och välkommen till Veapors Garage. Idag ska vi ta och påbörja renoveringen utav säten från två utav våra bilar. Och vi kan börja med våran S90 Executive då, som Nilsson Special Vehicles har byggt om då. De har ju dels förlängt bakdörrarna, så att det är en väldigt trevlig bil att åka bak i. Ja, och som ni ser så har ju framstolarna sett bättre dagar. Det har ju suttit någon slags överdragsklädsel här som har varit fast tejpad, så dels har det ju försvunnit en massa utav det, men sen är det massor av stora hål och ja, rejält med sprickor över båda. Så att båda framstolarna ska vi försöka få sy nya klädslar till och försöka färgmatcha dem då mot baksätet. För det här går inte att få tag i nya längre. Och även då armstödet här ska få sig en omklädnad också, för det är rejält sprucket och ja, ser inte så bra ut. Och så här i V70R då, så har den här Atacama-inredningen fått ett hål. Jag vet inte om det är från en cigarett eller vad det skulle kunna vara. Det är typiskt sånt hål och det är lite brunt runt, så jag misstänker att det är en cigarett tyvärr. Men här skulle vi behöva laga också då, och sen färga in resterande utav sätet och så att det är i en hel färg. Och det här ska vi få hjälp med utav Handgrens då, så att de kommer lite senare och ska ta med sig sätena härifrån. Så att först måste vi börja med att plocka ur dem. Och det här är ju bara 4 bultar i varsitt hörn och så ta bort, släppa på kontaktstyckena, så kan man vika undan stolen. Ingen kul, inga pengar. Jo, tack. 25 öre. Så där, nu har jag fått lösa den här stolen också, och den har ju fastnat på den inre skenan, så det har inte gått att justera den här stolen framåt och bakåt. Utan den har fastnat i bakersta läget på den högra skenan, och där är det bara vänstra skenan som rör sig. Och den fastnar ju då i och med att den... Och de här är ju uppbyggt så att det sitter bara en motor och så går det ut som skruvar i en slang liksom ut till justeringen. Så att förmodligen har det hänt sånt där, eller så är det ju fullt i skit i skenan så att den inte kan röra sig. Men vi har provat kört det fram och tillbaka massor och det släpper inte ändå. Så jag misstänker att något som är trasigt. Men nu är i alla fall stolen lös, så att då kan vi ta och kika på det. Så där, då har vi fått ut sätena, och ja, det var ju som sagt lite problem med förarstolen där den har fastnat på ena sidan. Men nu är de ute, och så har vi Mikael här från Handgrens som jobbar med bilinredningar och lagar lite och fixar lite. Ja, men om vi tittar, vi pratade lite grann om de här två från S90 exekutiven. Och här är det ju inte så mycket att laga. Det är ju väldigt mycket hål både på ryggstöd och sitsen. Men vi pratade lite grann om man kunde byta delvis. Ja, precis. Också. Det är ju klassiskt att skinnet torkar ut om man inte har underhållit och smörjt in det. Och det har ju gått för långt i mina ögon för att måla eller spackla igen sakerna. Utan jag skulle rekommendera att vi byter på den här i alla fall hela framdelen minst. Och, den här är ju ryggen rätt okej på, men för att få samma färg i bilen så skulle jag rekommendera att man kanske bytte framdelarna på stolarna så det ser likadant ut i bilen. För nyansmässigt så kan det bli svårt att hitta exakt samma nyans på materialet. Ja, det är så. Men då kan man kan färga in också om det, om vi tittar på stolen bakom här, den orangea. Kanske det är svårt att hitta skinn i den här. Ja, den här fina färgen är ju bökig. Det kan gå att hitta, men problemet med skinn är att man köper det på hel hud. Om man inte har det hemma på hyllan. Svart och grått och vissa beigea sandfärger finns ju hemma hos oss då. Men vi lagerför ju inte skinn på hyllan i den här färgen, utan då är det på beställning. Och då är det på hud, och då är det 5 kvadrat ungefär man beställer. Så då är ju en skinnkostnad på 5 000 kronor kontra 150 för den här biten, eller 100 kanske egentligen. Och så såg vi ju här också när vi tog ut den att det är lite, det har spruckit upp på ryggstödet. Men det är inga problem, det är ju egentligen man sprättar upp sömmen och syr om man. Ja. Så det är det minsta problemet. Det jag tänker på den där biten nu är att vi kommer sprätta lös, vi tar lös klädseln, tar lös
den där biten och ta ett ljust skinn, och så ska jag kontakta en kollega och be han färga in den, så ser vi om vi hittar samma nyans. Ja, men sådär, då kan vi lasta de här då, så nästa gång vi ser dem så förhoppningsvis håller vi på att sy lite klädslar kanske. Och så. Inte vi då, men ni. Precis, jag tror att ni ska få komma och hälsa på oss och se när vi jobbar lite grann, så det blir väl kul. Jajamän. Tack Niklas! Då har vi fått hit stolarna till oss på Handgrens bil och sadelmakeri i Sundsvall. Vi har haft dem här ett par veckor och nu ska vi ta och titta lite grann vad vi har gjort under de här veckorna. Jag tänkte vi börjar med S80-stolarna. Där skulle vi byta ut skinnet på främre delarna av stolarna. Och vi är ju nästan klar. Så här såg ju klädseln ut innan. Då har vi sprättat isär de här, skurit ut nytt skinn och sytt upp en ny klädsel. Vi tog ju ett beslut att vi skulle spara de bakre delarna på grund av att vi tyckte att det var helt okej i skinnet. Och vi sparar in en hel del tid på att slippa göra ficka och sy om det där. Så i och med det så har vi sparat lite pengar också. Ett vanligt problem på den här årsmodellen är att det har en vass kant under dynan som äter sig upp genom klädseln. Så det vi gör är att vi ofta förstärker upp den när vi syr ny klädsel, eller om vi bara reparerar den sidan. Det är att vi gör syr en ny sån här med ett starkare material så att det håller mot stålramen. Sen brukar vi även slå på en kantlist på den där så att den inte äter sig lika lätt igenom stoppningen. Ja, sen hade vi ju V70-stolen också där vi skulle bara byta ut en del. Vi hade ett hål och det har kommit från värmeelementet som sitter på stoppningen som hade brunnit sönder och sen bränt ett hål i både stoppning och i klädseln. Så nu har vi bytt värmeelementet, finns att beställa från Volvo original, och det är bara själva värmeelementet som sitter limmat på stoppningen. Vi har även lagat till stoppningen, sen har vi bytt den skinnbiten, bytt ut den till en ny skinnbit. Ja, då var vi klara med de här stolarna. Så nu är det bara transport till V-parts och montering i bilen som återstår. Snyggt jobbat utav gänget på Handgrens, och stort tack till Mikael då, som har hjälpt oss med det här. Nu är stolarna på väg hit, och innan vi kan montera tillbaka dem i bilen så måste vi såklart fixa det här med att det inte går att justera fram och tillbaka. Men det får ni se i nästa video då vi också monterar tillbaka stolarna i bilen. Så för att inte missa det, prenumerera på kanalen så ses vi då. Tack för att du tittade. Ha en bra dag.